Men vet du, det började redan när jag var 15 år. Då satt jag i årskurs 8 på Katedralskolan och skulle skriva en uppsats. Och då valde jag ämnet hösten. Jag tyckte det blev så himla bra. Och så var det en sida och då förstod jag att det gick inte. Och så försökte jag skriva mer. Nej, tänkte jag, jag kan inte skriva mer, då förstör jag ju alltihopa. Så då lämnade jag in det där. Och då sa min svensklärare till mig, alltså det här är jättebra va? Det är bara det att du får inte skriva så här, jag kan inte ge dig något betyg. Är inte det skolan i ett nötskal? Jaha, du kan väl skriva vanligt, sa han till mig. Kan du inte skriva vanliga uppsatser istället? Mm. Om Gud finns har han en av sina bostäder i Dalby. Precis som jag har haft ända sedan jag var liten. Precis som Salomon och hans syskon före mig. Salomon visade mig Guds ansikte i Lårstavikens vatten. Han lärde mig lyssna till hans röst mellan granarna i Toppmyraskogen. Han lärde mig ledas av hans ljus över de fallna löven, ut till åkrar och ängar och över dikerna. Det här stipendiet, det har betytt så otroligt mycket för mig, för mitt självförtroende. Att tro, det finns folk som tror på mig. Det finns folk som tycker att jag var värd att satsa så mycket pengar på. För att i författarskapet så är ju den här otroliga ensamheten. Man slåss med det dåliga självförtroendet. Det blir ingen författare och den som inte är väldigt uthållig. För att det är ju ändå, det går, det är ju en kamp liksom. Träden stod mörka medan Aron halkade ner i backen över våta stenar. De granna löven hade fastnat under hans skosulor. Han böjde sig ner till ångor av mull och plockade det rödaste lövet från gatan. Han höll upp det och såg hur morgonen belyste dess ådring. Det vilade mot hans släta handflata innan han vred och vände det mellan fingrarna. Precis som hans egen hand hade lövet tunna linjer, linjer som berättade om ett kommande liv. Precis som hans farfars hand hade lövet tjockare ådror. Snart skulle lövet dö. Aron lät det singla bort i vinden nedför backen över bron. Själv skulle han leva för alltid. Aron svängde sin ränsel. Han höjde blicken mot domkyrkotornen. Han var på väg till Lindska skolan i Odinslund och klockan var snart 8. Därför började han springa genom parken med utsträckta armar. Det kändes som om han flög. Men plötsligt föll de första slagen över hans huvud. Och strax därefter gav Helga Trefaldighet ekon ur sina äldsta stenar. 8 gånger slog klockorna. Arons öron som stack ut under mössan fångade upp varje ton av deras klang. Ve den som till gojen flyr, ja han är död och sämre än en död. Så talade eko till det judiska barnet med faderns mullrande röst. En av anledningarna till att jag skriver, det är ju att jag vill på något vis bevara. Alltså ända sedan jag var liten så har jag varit rädd för att de jag älskade skulle ta sig från mig. Ända tills jag började skriva så drömde jag på nätterna att jag var i koncentrationsläger. Ja, alltså, om det kunde hända mamma så kunde det lika väl hända mig. Och jag tror att jag väntade hela tiden att det skulle hända igen. Det är första gången den gamle patriarken är här. Själv har jag varit i domen många gånger tidigare. Jag kramar farbror Abrahams arm i tacksamhet över att äntligen ha hans sällskap vid min sida. Vid syndabekännelsen böjer han sig mot min kind. De där orden har de fått ifrån oss. Jag läste dem nyss på Jom Kippur, minns du det? Jo, jag minns. Den nya domprosten ska idag installeras i sitt ämbete. Det är därför vi är här. Vi utgör tillsammans Uppsalas judiska delegation. Det är inte mycket eget de har. Det mesta har de ärvt från oss. Kan du förstå att de måste klä ut sig så där? Raljerar jag i hans öra. Jo då, det kan jag visst förstå. Det är ju för att efterlikna prästerna i Salomons tempel. Och sen tillbaka till Kirajosa, det är ju mamma. I och med att mamma varit med om det hon varit med om. Alltså att mammas föräldrar och släktingar och vänner och allihopa
mördades under förintelse av nazisterna, alltså i Auschwitz och så. Vi var de första barnen. Det fanns inga barn. Alltså det var ju de som kom hit, det var ju ungdomar. Det var inga barn och inga gamla heller, för de hade ju gått åt allihopa. Och den kärlek som vi fick, vi barn, hur lyckliga de var över oss. Vi var ju liksom som prinsar och prinsessor. Och det tror jag har påverkat mig jättemycket. Alltså. Att det är viktigt att det judiska folket finns. Och det var därför som jag sa också att man skulle besegra Hitler genom att föda väldigt många judiska barn. Och det var det också. Jag ville säga, nu ska de för fasen få veta att vem jag är. Och jag är min mammas dotter. Jag är barn till en som har förlorat allting på grund av nazisterna. Om jag kommer att se tillbaka på mitt liv så kommer jag tycka att jag är väldigt nöjd med mitt liv. Alltså på många plan. Och att det var en alldeles oväntad gåva att jag fick kunna uttrycka mig. Jag hoppas att jag ska kunna skriva jättelänge, så länge jag lever. För det är liksom det bästa jag vet. Jag älskar att skriva.